Jag heter Mattias Karlsson, jag kommer från Skotercrossförare, en liten by där jag har bott sedan jag föddes 1989. Jag bor här med min familj, mamma, pappa och så två systrar. På veckorna går jag skola i Östersund. Går fordonslinjen, inriktning transport. Så när man har gått ut där då hoppas man på att få något lastbilsjobb eller traktor eller något sånt där. Ja, vi har ju alltid åkt skoter i familjen. Det är ju sen man var jätteliten om jag alltid suttit på en skoter, suttit framför pappa och åkt. Så det är föll sig naturligt att välja just skotercrossen. Och så var det några killar här i byn som tävlade, som körde backtävlingar och skotercross-tävlingar. Och pappa har ju även kört några backtävlingar. Det började ju på med stort skoj bara vi hade en andra skoter på gården, en gammal skoter som stämde i kubikklass som man kunde få prova och tävla på och sådär. Och får på några backtävlingar så det är bara för skoj skulle allt vara skitroligt och sådär. Men sen allt eftersom då börjar ju kraven öka lite grann, kanske mycket från han själv också. Han ser att han hänger med de andra och men han ser att han nästan är med och jag ser att om man hade haft någonting annat i materialväg så hade han liksom kanske varit ännu närmare och så börjar man det där jobbet successivt. Och han såg sig aldrig själv först någon gång från början, aldrig. Utan det fanns ju, nästa gång ska jag köra om han och det var ju så han började. Men det där har utvecklats hela tiden, till slut börjar han ju se sig själv som att, tycker jag då alltså, att de får, ska de ta mig in får de fightas för den alltså det. Min plats är där framme, så är det bara. Han har ju, visst har jag kört mycket skoter, jag har tävlat lite grann själv. Så, men har jag alltid hållit på med skoter själv. Men den körkunskap han har, den har inte jag. Jag har kört skotercross nu sedan jag var 11 år. Och det är ju ett tag. Och jag hade inga planer på att lägga av. För det är så himla kul. Mattias är en sån som det händer mycket med. Han lär sig mycket, han tittar på andra, han liksom, du kan prata mycket om det så där, liksom att vad vi borde kunna prova och ändra på och sånt där. Ja, det är många som tror att träna, alltså, om man kör skoter då behöver man inte träna, man behöver inte vara någon idrottsman för det. Men det är ju helt fel, man måste ju vara tränad, det är ju en idrott som vilken annan sport som helst. Och ja, det behövs ju hård träning om man ska komma någonstans. Och jag försöker träna styrketräning, jag springer, simmar. Det är hårda hit idag på banorna. Det är stora hopp, mycket grupp. Så det är ingen lätt match att genomföra ett hit om man ska ligga långt fram. Och nu har ju första snön äntligen kommit, så nu är det bara ut och ge järnet. Och att fara och leka och fara burka runt i snön och hoppa i naturliga hopp. Och det, man lär sig otroligt mycket. Det är grymt kul.
väldigt mycket resor. Mycket bilåkning. Ibland är det dubbla tävlingar en helg. Får man fara från en tävling på ett ställe och så får man från nästa ställe dagen efter. Vi har ett snitt ungefär på 100 mil per helg. Som vi åker då. Ungefär. Och det går inte så fort. Det är med släpvagn och så varje helg. Så att det tar ju sin tid. Det blir väldigt drygt ibland, men det är värt när man väl kommer fram och får köra tävlingen. Då kommer man inte ihåg resan. Han chansar inte i onödan. Tycker jag i alla fall, sen vet jag inte hur han gör. Men jag tycker inte han gör det. Han kör säkert, han flyger bra. Och han är duktig att hoppa med maskin liksom. Och sådana saker. Så att, men nervös är man ju helt klart. Det är det man alltid. Det. Ja, det finns inget bättre än när man står där på starten, adrenalin börjar pumpa. Så kommer det 15 sekunder, 5 och så grön lampa och det bara skriker överallt runt om en. Då känner man verkligen hur kul det är. Och sen när man kommer ut på banan, börjar köra, få upp tempo, börja få lite flyt på hopp, på gupp. Det är helt otrolig känsla.